Lasse Eriksson, välkommen. Tackar. Vi ska ha lite frågestund. Okej. Se hur du mår i din golf. Okej. Om du är så lössläppt som vi tror. Handikapp 6. Ja. Låter ju lite jobbigt faktiskt. Ja, precis. Det är ju både en siffra och annat. Men handikapp 6 ja. tycker jag känns... Det hade jag nog velat ha. Jag hade nog sänkt mig till 5,9 eller haft 6,1. Ja. Men skitsamma. Du kom på tredje plats i oktober. Jag tror det blir 5 faktiskt. Ja, du kom på femte plats i oktober. Ja. Vi har inte haft rätt på det någon gång. Så att den listan Kjell går, nej, den var inte riktigt uppdaterad. Nej. Hur ser målsättningen ut för 2011? Ja, den är solklar. Det finns bara ett läge. Högsta. Ja. Och netto bruttoskår liksom. Ja, det är både och faktiskt. Ja. Det följer med där. Bruttoskår i år då, den var ju i snitt fotokinika som jag säger då, va? 83,5 slag. Ska jag kommentera till det? Kommer det bli bättre? Jag kommer bli definitivt bättre. Det är så. Ja. Handikapp 6 då. Så jag pratade om förut. Jag har ju mina tankar om det, men har du några tankar själv om det? Ja. Jag hade ett mål 2010 på 5 och jag var nere och nosade på 5 men upp igen. Men nu ska vi under 5. Okej, bra. Vem var du som favorit i Torstegen förutom dig själv i år? Du vet, jag borde aldrig fundera på det, men Engelbrektsson är alltid giftig. Ja. Topp 3. Jag tror Dan är med där. Dan Engelbrek. Ja. Hur många tortävlingar tror du blir i år? För mig? I år ska det bli 8. Bra. Hur firar du eventuellt torseger eller delseger på touren? Om vi tar torsegern, då blir det champagne och då blir det nog champagne för hela gänget. Det blir så? Ja, det. Men en delseger... ja, det är en bra fråga. Det är både kvinnliga svenskar. Ja, precis. Ja. Om du ska dricka vinet själv ihop med veckorna? Eller ja, men det blir nog lite champagne och lite räcker. Ja, typ. Din drömtyp av hur ser den ut? Oj! Du menar vilka personer? Då snackar vi inte... Pratar vi du för topp, eller? Nej, det vill. Vad vill man döda? Oj! Det var inte lätt att säga så här rätt på det. Men... ja, där är det proffs med. Ja. Men det finns lite... Jag har faktiskt haft förmånen att spela med lite sådana goda gubbar och... Du har ingen drömfyr? Nej, det men har det är inte. svingmantra, hur ligger det? Ja, det är lugnare och det är idag, kan man säga. Okej. Ja. Ta det lugnt för Ja, precis. Så är det. Har du några speciella styrkor eller svagheter i det spelet? Ja, då. Jag har en styrka, tror jag, i att jag lägger aldrig ner. Nej. Det har jag definitivt. Svagheter har jag säkert. Men de kanske ligger i dina rädslor då, för typ om man tycker det är jobbigt i bunkern eller bakom ett träd eller tjock. Sådana har jag faktiskt inget sånt. Utan möjligtvis tror jag om inte mitt långa spel sitter så... Då blir du osäker. Ja. Så vad dricker du? Sportdryck eller sprit? Sportdryck eller sprit? Ja. Jag faktiskt dricker gärna båda grejerna. Fast i olika situationer. Har du dricker sprit då? Ja. Kör vi öl, vin, whisky, vodka, Jägermeister? Whisky. Någon speciell sak? Ja. Island whisky och Lagavulin är favorit. Bra. Beskriv din känsla första tiden när du får topptävling. Ställer upp det där. Hur känns det då? Är det tryggt eller är det fjällar i magen? Det är faktiskt fjällar i magen. Konstigt nog. Jag har varit med ett tag, men det är det varje gång. Och, men ändå är det... Skön känsla liksom. Ja, det är fjällar i magen och så är det otroligt roligt. Ja. Det är faktiskt en av de bästa stunderna som finns. Vi är övertygade om att du någon gång har slått ett bra slag. Ja. Vi är övertygade om det. Men om vi tar då på 2000-talet så borde det ha hänt. Och kommer du ihåg något speciellt tillfälle? Ja, många faktiskt. Ja, ta ett räcker. Ta det gärna nära i tiden. Ja.
Det var faktiskt en runda i år där inte alla var med, utan det var på Holms GK där jag, Dan, Anders och Carina spelade i år. Innan, jag kunde inte vara med på Raima Trophy då, så att vi spelade där innan och då gjorde jag ett antal bra slag, men bland annat gjorde jag ett 30 meters loftslag som landade ungefär 20 cm från pinnen. Det är en av de bästa. Ja. Så det är fantastiskt. Det är ändå rätt, men du har lärt mig det. Det är fantastiskt. Tror du att det någonsin kommer få uppleva en torseger igen? Ja, definitivt. Varför spelar du golf överhuvudtaget? Därför att jag tycker att det är en otroligt både rolig, spännande och social sport. Så har vi en personlig fråga då. Har du prövat att öka ditt svingtempo? Nej. Jag behöver inte. Jag tror inte.